Pero que es una cosa. faktiskt. De åkte, de satsade mycket på Heden själv, gjorde de faktiskt. Fem sek. Jag ser den inte. Inte heller. Åh, oh, vad jag hoppar dåligt. Jag med! Jag trodde jag hade parkerat. Nu kom deras fel. Ja, de var jävligt sent. Extra delen av B-taket. Vi har tagit C. Hej. Ja, jag ser honom. Nej! Kommer vi på klassarna nu. Listen up. I've spotted an enemy tank to the east of your location. Spottar på pressarna. Objective Charlie now neutralized. Jag har inte ha bättre under kontroll. Jag tar mina på C och igen alltså. Objective Bravo is under our control. Wow! Med under oss grabbar. Here's your meds. Go get it. Men det tog för mig att täcka av ens knapp. Vi har tanken här också. We've just taken objective Charlie. Jag går upp på taket så länge. Objective Alpha is neutralized. Bertil. Enemy armor has been identified operating to your east. De är med på taket de jävlarna. Tunnarna, två stycken. En eller två på taket. Ja, jag känner det. Minst två C. Ja, men de är, jag tror det är sån här på C. Är någon på B? Ska vi på B? En på C. Jag får till och med på B då. Högsta huset, bättre tak. Ja, jag kommer hit. Jag behöver på CS. Man kan vara på både battle och CS och taket. Så kan vi skicka upp en kille? Nej, men jag tar skiten när jag går upp och leker. Jag trivs med att vara annorlunda. Objective Charlie has been neutralized. Press. We have taken objective Bravo. Jag går hemma, stanna nu. Jag är på väg upp på taket. Kommer de på B här? Hela gänget. Och akta dig då. Det är på luren på C. Jag får säga hur det är. Here's your med. The
Objective Charlie is neutralized. Kommer en kod och åker utanför. Utanför. I spotted an enemy tank east of your position. We now control objective Charlie. Kommer tanken in? Han kom in bra på B. Tanken inne på backen. Se, ska se. One. Pelli på ingående. Yes, jag ska på det. Jag ska spränga på sig här. Vänta, vad ska jag göra? Jag kommer upp. Det är lugnt. Jävligt bra början, grabbar. Håll i. There's your med kit. Pick it up. Jag går på ben. Jag tar med en kit. Ja, för fan. Det är lugnt, jag får ta igen den. Det är hostile heavy armor. Rest up where you are. Jag finns på C-tak ifall det är någonting. Kan en assistera på David? Absolut. Jag ska bara springa och hjälpa andra skåden på David. Gapa ifall det behövs hjälp. Jag kommer in. Han är i tågvagnen till höger. Vill du hjälp eller? Två stycken där inne. Oj, två stycken in i tågvagnen. Jag går mot B då. Så sprängde sin jävla brandsläckna för honom. Oj, oj, oj. Här är trappan. Är du med på taket och skjuter? Dessarna. Okej, vi kommer upp. Två stycken. Nej! Våna kvar, det jävla unga. Vi börjar om, ta det lugnt. Objective Alpha.
confirm objective Alpha has been lost. Jag har deras tank. Vi har snott deras tank, så nu ligger vi bra till. Just taken objective Bravo. Utanför kommer hammarna med RPG. Picka. Borta skriver ut. Picka. Vi måste läsa dem och sen vi kör. Finns det sånt på mig? Skjut dem ifrån. Ta hela. Nej, ja, tryckte på fel. Försök ta mig ner på pressare. Mm, det är en kille under pressare. Jävlar. Ah, mitt om vagnen. Jag hoppar ner, pappa. Jag säger det. Ficka. Se till om ni tar flagg. Ta flagg nu. Tunnan, eller ett flagg. Wow, fuck. Han tar upp mitt liv. Ja, men jag tar upp mitt liv. Fuck. Jävlar. Vi pressar nu. Jag kommer mot port till Luven. Nej. Jag måste tappa. Tank. Någonstans. Åh, deras tank mot B, tror jag. Pass vid. Use your med! Ja, vi pressar vidare. Tank är väl. Objective Delta has been neutralized. Use your medkit. Pick it up. I come bottom. There's your medkit. Pick it up. I'm in for CN. Let's play it. Vi plockar Bertil så vi håller lite lugn här bort och släng. Objective Bravo neutralized. På andra sidan nere för höjdhöjd. Mm. Vart till mig. Om jag ska hoppa ner kanske. Vi släpper vår hemmaflagg en stund. Okej. Det kan vara någonting. Nu på benet. Nej, det fan vart han var, men han fick mig långt in i gången. 8 HP. Mm. Spawna på mig på taket. Kan se han ser. Hur gör han det? Men! Vi måste ta flaggen nu, grabbar. Hitta, kolla här vart jag står, Leighton. Kolla här. Se vart jag står nu. Nej, ja. Det är där. Mm. Perfekt. Kolla, man ser hela pressen och allting. Nu kommer en trappa, Louis. Objective Charlie has been neutralized.
spåra på ett annat ställe. Ja, tanken rätt. Pressarna. En i trappen. Pressarna. Han har ditt liv. Pressarna. Du kör på spotta. Under pressarna. Vad ska han på mig sen om du har spawn på honom? Gå Bertil. Kommer han nu? Ja, vi måste springa mot frack. Ja, det är så. Två på tre. Skriv tre. Nej, nu kör vi igen, seriöst. Jag kan inte spana på dig, det kan nog kippa om sig, tror jag. Jag ger rullgardin här. Måste ta flaggen nu, kom igen. Jag ska vara på mig. Aj! Jävlar! Ej, fan vad du har med granaten! In på Bertil nu, vi tappar, hela deras lag kommer vi tappa det. Nej, vad fan ska man ha? Ta det verkligen bra. Bara tryck in på Bertil nu. Har vi den, har vi vunnit. Wow. Vi får gå vänster. Ficka. Då är det så. Bra spelat. Charlie has been neutralized. I say again, objective Charlie has been neutralized. Okay, okay. Snygg comeback. Ställen nu. Fan, jag hittat sjukt bra ställen som fan inte vi har tänkt på. Som var typ vansinnigt. Men jag såg det på ett annat sätt, så inte flagg, men... Ja, jag kom på det sen. Jag var också, fan, just det. Bra jobbat! Jag sa, vet du fan, jag tappar bort mig själv i min egen trädgård. Och då, just det, fan, helvete flaggjävlar. Ja, men jag kände att vi tappade lite grann i mitten. Men som sagt, vi kom tillbaka och plockade flaggen när det behövdes. Ja, fan, var ju bara... Det är ändå bra. För en gång skulle komma tillbaka. Det är där vi brukar fortsätta tappa. Så det är bra. Ja, det är bra. Ja, det gäller att köra den här matchen, att man kör full fokus så att man inte provar och kommer överens om taktik. För det var ju det jag gjorde fel på, att nu hittar jag ett ställe, jag tyckte, fan vad nice. Ja, men jag kände det, vi tappade lite, vi hade ett skitbra flow i början, kom ju av oss lite, men vi höll ändå. Jag märkte att de, fan vad utspritt de kom alltså, typ så här. Ja, jävligt annorlunda ställen, och rätt vad det var säkert som att en har spånat långt utåt helvete och löpt, sen kommer de andra in på när han är framme i alla fall. Ja, alltså det var ju faktiskt så här. Jag märker att de inte är van, men den funkar ju också, för det är ju sådana ställen som man inte tänker på att de ska komma. Ja, jo, men det är ju tittare som säger, de kommer genom stora portarna på sidan, där kollar man liksom inte, du ska inte komma där. Nej, visst, det är det, fan. Man sitter och håller koll på gången och små dörrar, så kommer det fyra pers springande rakt in bara, man bara, vad fan? Ja, vi har BRB på ett par stycken. Yes!
och baila på det ifall vi får tända det. Okej, lite snabb genomgång på den här. Det vart ju lite rörigt här. Men från det här hållet. One kill scar upp i luften. Snallen, kollar du och hör du mig? Jag hör dig. Jag har problem med Twitch och Twitch. Jag hör hur snackar och sätter mellan matcherna och det ser jävligt bra ut. Det spelar riktigt bra. Vad tycker ni själva? Jag tycker förväntan förvånansvärt för ett bra. Vår grupp inte klara själva, vi tappade bort oss i mitten av förra kartan, tappade flowet, men kom tillbaka i slutet igen. Ja, var det bra. Vad blev första resultatet för några år? Det är i alla fall en poäng till oss. Jag tror det var 150 i första rundan. Ja, första rundan var mycket, mycket bättre. Ja. På den här sista omgången? 60 var någonting tror jag. Ja, 50 någonting tror jag. Är de bra eller? De är oberäkneliga skulle jag säga. De kommer på ställen de absolut inte ska komma. De kommer genom stora portarna rätt på det här springande fyra pers. Man bara, vad fan? Där! Ja, alla sitter och väntar på att de ska komma på de stik istället. Går de bara, ja, men där folk brukar komma. Och de kommer på de här självklara där man liksom, där går man inte. Du är för öppen liksom. Ja, det är skitbra. Snyggt är det. Ja. Jag ser det. Ja. Kan jag gå igenom lite mer taktik nu på den här rundan, ja, med resten av grabbarna? Bra, kör på gubbar. Yes, då ska vi se. Vad sa vi? One kill flyger. Om du kraschar, kolla lite gärna med oss vart du ska försöka landa. Ja, det ska One kill tog jätten, va? Ja. Det är för att krascha alltså. Om du är på väg att krascha, så fråga gärna om du liksom ska baila på AB eller D så bra du kan liksom. Har vi ingen på D så försök att har inte vi någon på D så är ju målet att du ska ha ner på det taket om det går liksom. Men är vi redan någon på taket så kan du lika gärna baila vart fan som helst. Ja fan, jag tänkte att jag ska fokusera på att vi först och främst deras tank ska skjuta ner så mycket som möjligt så egentligen inte bara dra någon skott på. Ja fast på andra sidan, det första du ska göra nästan är jävla spela deras jätte. Även om han, som Jared sa förra rundan, även om de får ner dig. Om han blir tvungen att jaga dig det första han gör så får agent komma fram till C innan planet har skjutit på honom. Och det är en jävla vinst. Ja, det är faktiskt det jag räknar med. Planen blir ju första jävling så att han kommer ner och gör sitt. Förhoppningsvis så ska han ta ner flygplanen i sin tank. Det kan vara hälsan. Ja, är det bara en tanke då jag måste köra med det? Annars är det bara en tanke i avgången. Mm. Nej, men det innebär att jag ska släppa någon på A, någon uppe på parabolen vid B och själv försöka hoppa upp på D, så vi kommer bli en man på varje flagga och du i luften det första vi gör. Det är inte optimalt. Men... ja, då kan jag faktiskt få hemma. Men jag tror ändå det är värt att försöka komma upp och jävlas på D på en gång, för jävlar vad jobbigt det var förra rundan när vi mötte de andra. Ja, vem ska ta A och vem ska ta B då? Jag hade tänkt säga det. Vem man vill, ska släppa dig Lou in på A? Slipper du bli så förvirrad av vägarna vi åker. Du var inte live nu va? Nej, det är inte live. Ja, då blir jag inte lugn. Så jag tror det är jag släpper dig på A. Layton spånar in därefter. Kommer, om allt går som planerat skjuter jag räcket. Så jag kommer upp på parabolen. Jag kommer släppa dig uppe på parabolen och sen åka vidare själv mot D. Då är nog mitt tips att du håller dig där uppe tills vidare, tills du får hjälp. För jag gissar att deras tank kommer gå ner på Bertil. Eller en hel del in, så jag tror inte du ska hoppa ner och vara själv där nere. När Louie är bort från A och så vidare, eventuellt att jag kommer tillbaka från D eller One Kill har kraschat och kommer hjälpa oss. Känns det okej? Okay? Oh, ja. Här skulle jag väl rekommendera Engineer till de flesta. Mycket slams. Ja, Layton har ju koll på det här. Ja, oh, hoppas det. Men jag tror inte vi har för stor nytta av någon medic här, va? Nej. Jag tycker de flesta gånger man dör mycket så är jag av tanken och då är det så här, det spelar ingen roll om man har medic liksom, han dör han också. Hur var deras jätteluftan? Vi vet faktiskt inte, vi är lite osäkra.
Det var en som fightade som det. Vad säger du? Det var någon som var uppe i luften med nu ju, och fightades. Ja. De har ett byggt höjd för att köra så jag fyra på dem också. Vad säger du? De har ett höjd för att se fyra på dem också, i bästa fall. Vilka? Kanske vi. Om de har mycket att göra, de är... Ja, alltså är du en, så att säga, nere på backen inte har, och du har möjlighet att se att tanken är möjlig att plocka ut, så tycker jag det är helt okej att du spånar dig på en C4. Och tar den. Jag vill säga, jag sen kommer du tillbaka till oss så fort du är klar liksom, eventuellt. Försök att inte komma ifrån, det hjälper ju de andra jävligt mycket. BRB är snabbt. BRB här bara. Jag har 600 kills med C4 nu, 23% i vet inte så här, HD. Jag befarar att de är rätt så bra i luften. Han, vad heter han? Jebson. Någon deras flygkam var rätt okej i rötten kanske, misstänker jag nästan. Är det kvar hamman? Han försvann lite tag. Om jag ska köra tank så får jag köra bombar. Ska se hur han kör. Jag tror det, han är rätt okej faktiskt, men vi kan ju använda oss och prova för jävla på det. Jag är tillbaka.
Deras jet är rätt så bra i luften. Okej. One kill. Yes. Troligtvis är deras jet jävligt jobbig. Ja, jag tror att jag kan använda den för att typ jävla sätta en som passar fram under det och baila det kan jag säga på en gång. Det är så jag. Bra, men försök bara på hålla upptaget så att säga som bailar du. Ja, men det är det jag tänkte att jag kommer köra. Så till upptaget sen blir det automatiskt. Jag såg att han var då fan ganska säkert. Och du vet, ramming är tillåtet. Är det det? Varför skulle man inte? Det vet jag. Så vet jag vet man rammar hur mycket man vill. Ja, men då gör jag fan det. För det kommer jag ska försöka prova. För det kommer vi ändå spara på det kan jag säga. Ja. One kill är inne på att hoppa ganska snabbt. Man ska försöka hålla dem den upptagen i starten så att säga. Så han måste jaga honom istället för att gå på tanken. Eventuellt så försöker han göra en liten en ramming av deras jet. Vi ser hur det går. Gubben. Yes. Lycka till. Jag ska in och kolla lite på se om jag kan se via telefon på mig och skicka ut något mejl till kommunen. Så lycka till gubben, så hörs vi under morgonen då. Det gör vi, ha det. Ha det bra gubben, hej. Hej. Du hörde det jag sa innan. One kill bailar. Ja, försöker hålla den upptagen så ni kommer fram med tanken. Yes. Sen försöker, han rättare, han försöker ramma framskottet helt enkelt.